Ja, hej hej och välkomna till ett helt nytt avsnitt av Bingo här på vår kanal. Hej på din Chris Vippi, ditt as. Hej. Det ska bli kul, mysigt och gemytligt. Ja, jag hör det. Gud vad kul vi har det. Ja, men jag har förlorat så mycket senaste tiden. Nej, förlorar jag alltid. Alltså, inte så mycket va? Ja, men du har dragit ifrån. Skoja! Aj, jävlar, det där gjorde ont. Aj. Ja, nu fick du skylla dig själv, eller hur? Ja. Nu fick du känna att du är gammal. Jag fick bekänna färg. Oj, han fick sugar. Sugar. Han fick sugar in the morning, sugar the light. Sugar in the morning, sugar the light. Det var som fan fick han. Ja, du vet, alltså. Ju mer du vinner, ju mer vill jag vinna. Ja. Berätta mer. Vinner jag en gång så är det så här, men det är lugnt. Men går du och vinner en massa gånger, då blir jag lite upprörd. Mannen, har du hittat by eller? Nej, inte by, jag hittar wheat seeds, du är så päron. Vet du det här, Chris Vippi? Har jag hittat någonting då? Nej. Okej. Okay. Gå till hållet, nej. Vi ska till hållet. Kan man göra så här, mannen, tror du? Det vet inte jag. Det börjar lacka mot påsk, hör du, Chris. Jävlar, påsk, jag brinner. Du brinner. Ja. Jag tänkte fråga tittarna, vad är det bästa med påsken tycker ni? Förutom att vara lediga, kan jag säga då. Jag vet att många av er är lediga. Förutom att vara lediga, vad är då det bästa med påsken? Ja, vad är det bästa med påsken egentligen, Fingern? Jag tycker ju om ägg, va? Det kan man inte äta annars. Nej, det var det jag tänkte också. Ja, det kan man ju verkligen inte äta annars. Ja, men det är väl enda gången på året jag äter ägghalvor, tror jag. Du skojar. Men när annars äter man ägghalvor? Ja, men när du har kokat ett ägg och delar upp den på två. Ja, men det är inte så att du gojsar till det med en liksom god kaviar och, eller alltså god kaviar, ja. Men alltså att man lyxar till det. Fan, lyxar till ägghalvorna. Kan du om nu? Det är klart man kan götta te sig. Det är såklart man kan, men hur ofta gör man det? Ja, det varje dag när man äter ställer ägg. Du dig och gör en jävla fin äggröra du kan ha på dina ägg? Äggröra, jag menade. Äggröra? Räkröra till exempel. Äggröra. Nej, alltså det är sällan. Men gör du det på påsk, menar du? Ja. Nej. Jo. Gör du väl inte? Kanske inte jag, men jag vet folk som gör. Och jag tycker det är gott, okej? Okay? Ja. If you say so. Har du hittat en by? Okej, det sa jag. Nej. Jag? By? Varför tror du det? Därför du är en byfåne. Oj. Varför hitta inga sådana kissekattedjur? Kissekissekatt. Jag vet faktiskt inte. Varför letar du efter kissekattedjur? Jag vet inte, Chris Vippit. Det är mycket jag inte vet. Fast det är väldigt mycket jag vet också. Så. Vet mycket om lite. Lite om mycket. Var tog den vägen då? Där. Det kan vi tycka. Så. Sås. Vad är din favoritsås? Ja, men det är ju... Jag har ju väldigt många olika favoritsåser. Ja, okej. Nej, men... alltså jag vet inte om jag har en favoritsås. Det är rätt jävla dumt faktiskt. Varför skulle jag ha en favoritsås? Om du måste liksom så här, du vet... Du får bara äta en sås resten. Livet. Ja. Ja. Tatsiki. Nej, det går inte. Ja. Nej, det går inte. Alltså, jag älskar ju tatsiki. Jag älskar ju bearnaisesås. Jag älskar ju brunsås. Jag älskar ju hollandaise. Hollandaise. Alltså, det finns ju så mycket gött. Varför skulle jag bara vilja en? Nej, vilja. Nu handlar det om två. Ja. Ja, det vill jag inte vara med om. Nej. Jag har en då. Ja, vilken då? Brunsås är det? Nej, det är en rödvinsson som är gjord på typ en hel vitlök. Va? En hel vitlök i. I en rödvinsås? Ja. Okej. Okay. Och sen är det rödvin. Och så reducerar man den. Och så blir det jättegott. Ja, nej, jag hör det. Jättegott. Så, slänger vi ut en karta. Nu ska vi se. Ja, kanske. Nu ska vi ut på upptäcksfärd. Nu ska vi ut på upptäcksfärd. Ah, du sa rätt. Vad trevligt.
Det är första gången på 10 år. Upptäckningsvärde? Käften! Ja. Det där känns ju som en... Jag vet inte vad jag ska ta, Chris Vippit då. Åh nej. Vad är det här för någon cool... Det här var så jäkla coolt. Vad var det här? Oj. Vad dumt. Vad det? Så himla coolt det där var. Och hitta en village, kan jag säga. Nej. Har du det? Ja. Ja, det misstänkte jag väl att du hade gjort. Det var väl inte direkt något svårt att lista ut. Det är jag som är dagens bifon. Ja. Nu ska jag ut på upptäckningsvärdar. Gör det du. Jag vet inte, jag tappade dock lite fokus känner jag. Jaha, varför? Därför jag är äpplepäron. Även en sån behöver vi dig. Nej, behöver jag inte. En sån? Mjau. Där är vi en sån, tack. Ja, vi gör nog... Vi gör det här. Det där är lite fångrör. Svår att få, alltså. Vi börjar med dig, så. Det där grön. Är bra att ha. Du kan vara grön. 7 gröna skogar. Dock finns det inget sånt där här. Nej, det kan vara ett problem. Loom. Nej, det som var intressant med den här var ju att de var uppväxta i lava, den här villagen. Nej! Jo. In the lava lava. Ja. Woohoo! In the lava lava. Woohoo! Du har ju... Du, att inte du har släppt ett album. Alltså. I'm Mr. Bombastic. Telefantastic. Shutti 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 sheng. Woo! Mår så dåligt. Mår inte dåligt. Don't feel bad. Du är så sämst. Ja. Du är så sämst. Chrissy Vippi. Chrissy Vippi. Du ska ut på en äventyr här och det kan ta allt ifrån en minut till hur lång tid som helst. Ja. Ja, det blir roligt för dig. Ja, tack så mycket, tack så mycket. Ha det gött här. Ja, medan Whippet ut på äventyr, då tänkte jag att jag ska berätta för er vad jag verkligen tycker om. Glöm inte att vi har aktiverat medlemskap på kanalen. Ja, vi har faktiskt några. Ja, this is true. De ska vi inte underskatta. Vi tackar jättemycket för att ni stöttar oss. Det gör vi alltid. Det är faktiskt tack vare ni som tittar att vi kan göra sådana här videos. Videos överlag, ja, det var det, absolut. This is very true. Okej, det var inte en lång utflykt, men det var en kort fråga. Så, sticker vi hit då. Du har redan hittat det du vill ha förstås, ditt as. Nej, givetvis inte. Jag ser på dig. Du kan inte se på mig, du ser inte mig. Sitter jag utanför ditt fönster och glor på dig? Det hade varit jävla skumt faktiskt, men absolut. Så. Vad skulle jag med den här då? Vad vill jag med den här till? Jo då, det vill jag. Så, tyst. Tyst, Svip. Tysk, Kvippit. Tysk, Kvippit. Åh, tysk, Kvippit. Du. Ha, what the f***? Hej. Bam. Schmacker. Ruby. Oj, figgen är on the roll. Ja, fast det är det. Det vet det inte så. Jag. Det brukar ju bli så när man går och hittar villages kors och tvärs. Ja, nu fick jag väl inte jättemycket där. Det var väl järnet där. Jag fick lite kanske. Ja. Kanske. Kanske. Precis. Ja, du har ju en revansch här. Det är lite där jag hoppas på varje dag jag vaknar faktiskt. Vi kör bingo. Oh my god! Ja, vad är det mitt på? Ont det där gjorde. Ja. Ska blåsa? Nej. Nej, okej. Okay. Det var en fråga. Jag är bara i fråga dig. Jag har ett litet spörsmål, Chris Vippis. Du har ett spörsmål, ja. Spörsmålstein. Det betyder frågetecken. Ja, tecken. Ja. Okay. Jag tyckte du sa time. Så det är frågestund. Ja, inte riktigt. Nej. Det var inte det jag sa. Nej, det var det faktiskt inte. Men man kan ju låtsas. Ge mig! Aj! Aj! Fan, det gör ont. Vad gör du? Det är väldigt dåligt med hav här, tycker jag.
Ja. Eller skog som jag vill ha också. Det är liksom att inget av det jag vill ha finns. Nej, jag hör dig. Aj. Nu är jag i grottorna. Ja, det är jävla ont här alltså. Ja. Inte kul. Så kan det vara. Inte kul. Allt jag ville ha var ett järn. Du bara din Margareta. Birgitta talar sig. Birgitta? Oh. Nej, Margareta då. Det var läskigt. Oj då. Det var Yps mamma. Okay. Oj. Det var hon ju. Jävlar, det var Figgen som var. Nej, men nej, det var det faktiskt inte. Aj. Ont det gör. Aj, men slut. Nej, nu får ni sluta. Blir du attackerad? Det blir jag faktiskt. Men jag vet inte vart jag har satt min skit här kanske. Det är en skit. Det är en som kommer här. Det är en liten zombie. Ja, eller zombie. Vad heter de där torra jävlarna? Skelett? Nej, inte så torra. Okej, okay, ja, det vet jag inte. Ja, jag har lärt mig göra fletching tape. Ja, vad coolt. Ska du slänga ut en karta kanske? Det kan väl jag. Gud vad mycket grejer vi har. Ja. Men. Men. Aj. Ja, men du, fan vad svår du var att träffa då. Det är inte alltid lätt att träffa rätt. Nu ska vi se här. Oj, är det en mesa? Ja. En mes. Mes. Mes smör. Jag behöver spoder. Spoderman. Därför du ska göra en crossbow du. Where are thou? Jag behöver äta också. Don't be all. Jaha, det var ju jädrigt dumt av mig att göra en sån där, du vet, cheer. Jag har inte haft någon glädje av, kan jag säga. Nej, jag hade haft en glädje av det ifall jag hade haft gjort det tidigare. Kriper det här och jävlas med mig, vet du. Lars Kripersson. Blev lite räddare faktiskt. Så, fokusera mer på uppgift. Vad ska du göra nu då? Ah! Vad ska du göra? Piss! Jag slängde mitt svärd! Ja, du vet vad som händer om man slänger ut saker. Ja, de försvinner. Inte bra. Det är bra. Nej, men det var ju kul. Ja, du dog, ja. Ja, det var ju jävla dumt faktiskt. Det var det faktiskt. Ska aldrig inte ljuga. Aj. Vilken osis jag har då. Du kan vara en osis. Har vi här nere då? Aj! Ha! Och så kommer det barn. Jävlar. Det finns ju inget trä här. Inte så att man ska. Det går bra. Okay. Ingen stress. Duktig du. Tack. Tripwire ho. Alltså jag är lite upprörd nu över mitt val av spån här faktiskt. Ditt val av spån? Ja. Hade. Fan är det jag ska göra nu då? Ja, du har ju snart vunnit, så att det här är ju... Suit up, mother truckers! Ja, jag höll ju faktiskt på att dö där, så att det... Ja, nu tog jag den. Nej! Kommer du här igen? Nej! Dräp Chris Whippet! Dräp honom! Jävlar. Dräp en Whippet och ha det bra. Ligga lite och fundera. Ja. Ligga lite och fundera, det låter bra. Ge mig det jag vill ha. Nu ska vi se. Jag tar och
gittar. Hej då. Aj. Margarita. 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 Ja, ah, men du driver. Nej, jag gör inte det. Jag har ingen humor. Vet du. Nej, det är sant. Jag förstår bara inte hur du kan hitta så många villages. Visste du att Margarita, det var en drottning som hette det och ryktet är att så här, hon ville ha en pizza. Så att då så gjorde de tre olika och så. Menar sånt. Du allvar nu eller? Ja, ja. Ja, fortsätta. Och sen så... Ah, så hade du världens jävla längsta utläggning för någonting som inte har varit sant och det hade jag fan inte orkat med. Nej, men då gjorde de en med mozzarella, basilika och tomatsås. Hon bara, ja men du är Italiens färger, det tycker jag är jättebra. Den vill jag ha. Ja, vi kallar den för Margarita då. Ha det gott. Hej. Så hon tyckte det var bra för att det var Italiens färger? Ja, hon tyckte det var gott också. Jävlar. Piss. Whippy. Där blev du rädd. Det är inte jag som skräms. Det var ju spelet. Nej, det är du som har lagt in skiten. Ja, jo. Det är sant. Det är ju visserligen sant. Det som är lite tråkigt med Desert Villages är ju dock... Att jag inte kan hoppa som normal människa. Nej. Kan du hoppa som en onormal människa då? Ja, det kan jag. Det ska gudarna veta. Hallå. Säger vi så, tala sig. Ja, vad kul för dig. Ja, det var lite kul för mig faktiskt. Jag hade precis hittat en golem som skulle bli med räddning. Men så blev det inte. Är det 15 minuter som den går in på alltså? Den där... Ja. Alltså, ja. Ja. Vad fan att du var grön, för då ser man faktiskt vad du har gjort. Vadå då? Brukar man inte se det? Nej. Det syns väldigt tydligt i alla fall. Så fortsätt med grön. Det är ja, bra, du gillar min gröna färg alltså. Ja då. Efter 7 minuter behövde jag bara den där glowberryn där. Det var den där jag behövde ha kvar för att vinna. Men sen, ja. Det tog det 10 minuter till innan jag vann. Så kan det vara. Så är det. Jag är inte bitter. Nej, okej. Okay. Skulle du säga hejdå kanske då? Om ja, inte hejdå kanske då, eller? Ja, gott folk, tack för att ni kollade på den här videon. Glöm inte att lämna en fet tumme upp en liten kommentar. Prenumerera så ses vi tillsammans i nästa video. Ha det bra, hej! Ha det gott, hej!